Då får jag hälsa er alla välkomna återigen. Det är ju jätteoturligt att ni ska behöva sitta och lyssna på mig ytterligare en timme, för det var inte alls så det var planerat. Mats Lopp, som är tillsammans med mig kursansvarig på den här kursen, var den som är tänkt att hålla de här föreläsningarna, men tyvärr så fick han på grund av privata skäl lite hastigt här nu åka hem i förmiddag, så att då fick vi göra som så att jag får ta över det här. Det här betyder ju också att jag har haft en liten kvart på lunchen på mig att läsa in mig på det här materialet. Så ni får ha lite överseende om jag lite förvirrar mig bort i den här presentationen. Men jag hoppas att vi ska kunna ta oss igenom den tillsammans ändå. Och det här är ju någonting som ni inför varje ny kurs kommer att ställas inför. Alltså att ni har en kursintroduktion där man går igenom kursen och dess innehåll och hur upplägget är på kursen. Bland annat så tar man upp i de här kurserna hur kursutfallet var förra gången kursen gick. Vad studenterna som läste kursen förra året tyckte om den och vilka förändringar man har gjort. Det är någonting som jag inte kommer att prata om idag, och anledningen är ju ganska enkel. Det här är första gången den här kursen går. Det är alltså en helt ny kurs, så att vi har inga kursomgångar som har genomförts tidigare. Det här är första gången. Det här är också första gången vi har tillsammans ett antal lärare, och de lärarna, det är jag och John och Jakob och Mats Lock då, som inte kunde vara här, fått sätta ihop ett eget litet kurspaket som i princip börjar idag och slutar den 5 juni 2016. Så ni kommer alltså i princip att ha ett paket här som börjar med den här kursen grundläggande programmering, ett DV021, fortsätter med ett DV022 klientbaserad webbprogrammering. UDM tar ett litet uppehåll i läsperiod 3, medan VP läser ett DV023 som är serverbaserad webbprogrammering med JavaScript. Och i läsperiod 4 så träffas vi återigen allihopa och har en projektkurs som bygger på de här tre kurserna, alternativt det spår som UDM också då parallellt har läst tillsammans. Men vi har fått planera upp det här spåret. UDM har också den här 1DV023, den felade länken, den kommer ni också läsa, men den kommer i årskurs 2 sen. Så ni får vänta ett litet år där. Det här kurspaketet, det sitter liksom ihop som en lång kedja, och det är jättespännande. Vi har aldrig fått chansen att göra det på det här sättet tidigare. En sån här långt kurspaket på det här sättet. Och dessutom ett språk som är JavaScript, som kanske för ett antal år sedan, i alla fall när jag började undervisa JavaScript, var lite bespottat och utskällt, och ett språk som det där kan man ju inte göra någonting vettigt med ändå, så varför ska vi överhuvudtaget hålla på med det? Det enda man kan få är en älg som springer upp och hoppar och har sig och lite eld och sånt där. Det är sådana där effekter kan man använda JavaScript till. Det där har helt ändrats de senaste åren, och idag är JavaScript ett av de hetare kanske språken där man... Det är fortfarande kanske inte det bästa språket i världen på något sätt, men det är ett språk som är väldigt dynamiskt. Man kan använda det till otroligt många olika saker. Det passar ju såväl i webbläsaren hos användaren som på servern. Man kan skripta saker med det. Man kan göra väldigt, väldigt mycket med JavaScript, och det ska bli jättespännande att tillsammans med er få börja från början med JavaScript och gå liksom hela vägen och utforska det här på alla nivåer egentligen. Tidigare i utbildningarna så har vi läst ett mer klassiskt objektorienterat språk som heter C#, som är Microsofts programmeringsspråk kan man säga. Det har vi lämnat nu. JavaScript är ganska trevligt i det att det är ett hyfsat öppet språk. Egentligen öppet till 100% förutom namnet som ägs av, vad är det, Xerox numera? Vad är det, tror jag? Vilka köpte Java? Inte ser också. Ja, kommer inte ihåg. Jag har som sagt inte hunnit göra researchen riktigt till idag. Men ett väldigt öppet språk med mycket bra utvecklarstöd som inte kostar pengar och sådär, och går bra på alla plattformar. C# var sådär att man måste ha Windows för att kunna överhuvudtaget utveckla i det på ett vettigt sätt. Det där kommer väl att ändra sig framöver, men än så länge är det så. Så vad jag ska göra idag är att jag ska introducera de mer praktiska delarna kring kursen. Och med start imorgon klockan 13.15 så hoppas jag att Mats är tillbaka, och är han inte tillbaka så står väl jag här och kör hans föreläsning där vi drar igång med programmeringen och börjar titta på hur man programmerar.
vi har ju tagit det här beslutet att på våra utbildningar så vill vi ha det här så öppet som möjligt. Det betyder att vi har inkluderat en sån här liten skylt. Det här är egentligen inte så mycket för er att läsa här, men om man vill återanvända den här föreläsningen så är det fritt fram att göra det. Om man vill använda den på ett annat lärosäte eller fortsätta utveckla det här materialet. Så är det helt okej. Vi har ganska generösa regler här, utan det är bara att köra på. Kursledningen då i den här kursen. Ja, ni är ganska lyckligt lottade. Normalt sett brukar det vara en person på den här bilden som håller i kurser. Traditionellt sett är det ofta så inom universitet och högskolor. Men vi har hittat varandra här nu och hoppas att vi fyra tillsammans ska kunna ge en bra upplevelse till alla er studenter som läser kursen. Vi har Mats Lock som tyvärr inte kunde vara här idag, som är kursansvarig, huvudkursansvarig och kursledare. Tillsammans med mig, Johan Leitet, som också är kursansvarig. Så har ni sådana här frågor kring, jag kan inte registrera mig, och ja, då kan ni gå till Katrin i och för sig. Men ni kan också kontakta mig eller Mats, så kan vi hjälpa till med rent sådana här liksom, tekniska eller praktiska saker kring kursen och dess genomförande. Sen har vi två ypperliga kursledare i Jakob Lindehoff som vi redan har träffat. Och vissa av er har träffat John som sitter här. Nu vet jag inte, du får nästan visa upp dig för kameran också så att de ser dig på distans. Där har vi John. Ja. Som också kommer att vara med. Så vi fyra är de som kommer att genomföra kursen. Ni kommer nog träffa på oss allihopa. Vi kommer liksom att alternera. Vi kommer inte att ha en grupp av studenter fast sådär. Utan vi kommer att försöka flytta runt rätt så mycket. Jag hoppas att jag hinner prata med alla av er i olika sammanhang. De här examinationerna som jag redan har tjuvstartat och pratat om lite i den här kursen. Alltså de muntliga förhören. De kommer jag, Jakob, John och Mats att dela på. Så att ni kommer få någon av oss att genomföra de här förhören med. Då. Vi är ju givetvis totala gurus på det här. De största experterna ni kan hitta i världen. Eller så är det som det här citatet säger. Kanske ligger någonting i det. Jag vet inte. Han eller hon skulle jag väl vilja ändra det där till, men det skrivet för rätt så länge sedan. Han eller hon som kan gör, han eller hon som inte kan undervisa. Och det kanske ligger någonting i det där, jag vet inte. Å andra sidan så är det någon annan som har sagt så här. Kan ju ligga någonting i det också, jag vet inte. Jag har hållit på med JavaScript från och till sedan 2003 eller något sånt där. Jag har hållit på med programmering sedan... jag var 12 tror jag fick den första lilla datorn som jag kunde börja programmera på. Sen dess har jag i olika utsträckning programmerat en hel del. Jag jobbade som utvecklare ett tag på 90-talet också. Men då var det med inbyggda system, ni vet, så här, lysdioder som ska lysa på ett kretskort för att få en robot och göra någonting för industrirobot. Och det var det häftigaste som kunde hända när man programmerade var att den där lysdioden blinkade liksom, och så var man nöjd sen. Och jag ville jobba lite mer med användargränssnitt, så jag sökte mig till Kalmar för att läsa programvaruteknik och programutveckling. Och efter det så började jag jobba med den här webbprogrammerarutbildningen. För just webben är något som jag tycker är extra spännande, eftersom det är ett gränssnitt som är så publikt och så enkelt att nå ut med. Så det är väl lite min bakgrund, och både John och Jakob. Jakob har en lite mer hårdvarunära bakgrund och jobbat mycket med IT-tekniker, sidan servrar och annat. Det kommer ju ni i UDM speciellt att ha lite extra nytta av då, för ni kommer ju jobba lite mer på den sidan än ren utveckling. Och Mats, han har ju hållit på att programmera, jag vet inte, han lärde mig att programmera bland annat nästan. Eller i alla fall skolade mig i programmering en gång i tiden. Jag var ganska självlärd fram till dess. Vi sitter inne på ganska mycket erfarenhet. Kanske inte, alltså givetvis går ni ut på ett företag och hugger tag en utvecklare som hon har suttit och jobbat i 20 år. Så det är klart att hon klarar mycket, mycket mer och är duktigare på ren liksom, vardaglig utveckling än vad vi är kanske som sitter i den här skyddade miljön. Vi har ju också hela universitetsvärlden att liksom förhålla oss till och alla regler och myndighetsutövning och sånt där. Men Vi hoppas i alla fall att vi har ganska stor erfarenhet i att lära ut programmering och att vi kan ge förutsättningarna för er att lära er programmera. Så att ni sen kan liksom fortsätta och blomma på egen hand.
Hur aktuella är era kunskaper? Ja, det får väl ni avgöra. Vi försöker väl att hålla oss uppdaterade hela tiden. Vi åker på en hel del konferenser också där. Om vi tittar på JavaScript-sidan så... jag tror att... är det någon som har hållit på mycket med JavaScript här tidigare? Var inte blyga nu, jag vet att jag pratade med någon på dem. Ja. Och några på distans kanske. Jag hoppas att ni kommer och ändå tycka att det här är en rätt modern JavaScript-kurs. Det är i alla fall vår målsättning. JavaScript är att i och med att det är ett så dynamiskt språk, ett språk som man kan använda till så mycket, så är det också ett extremt missbrukat språk. Det finns en anledning till att JavaScript en gång i tiden blev bespottat, och det var för att man använde det på dåligt sätt. Man använde det på sätt som det inte var tänkt att användas från början. Vi hoppas väl att ni kommer att se, om ni går in med de fördomarna, om ni har hållit på med det här tidigare eller har de fördomarna, att ni kommer att se att det här är faktiskt ett språk som är ganska kraftfullt. Bara man använder det på rätt sätt, så att säga. Och jag hoppas att... Det är svårt att svara på hur uppdaterad man är. Men vi försöker hålla oss hyfsat uppdaterade. Om inte annat så kommer vi, och det vet jag varje år, att vi blir uppdaterade via er också. Så det blir ju liksom att vi lär oss tillsammans med er hela tiden också, såklart. Jag tror detaljerna till hur man kan använda det på fel sätt, det vi sparade lite ett tag. Det här är målet med kursen. Ni ska kunna skriva enklare applikationer i JavaScript. Och det är som så här, syftet med den här kursen, och det hör man på namnet, den heter grundläggande programmering. Det här är ert första möte för många med programmering. Det är här ni ska lära er att programmera, att lära er språket, att förhållningssätt, vad är programmering. Det är nästan den viktigaste kursen ni har i utbildningen. Det är liksom allting framöver bygger på det här för vår del. Programmering är fantastiskt på det sättet att när man kan programmera så kan man ju göra precis liksom vad man vill. Helt plötsligt inom vilken bransch man vill så kan man gå in och förändra och påverka. För programmeringen finns där någonstans, tekniken finns där någonstans i botten. Så vad ni ska lära er i kursen är att programmera. Visst, vi kommer använda JavaScript, språket JavaScript, för att lära er det. Vilket lyckligtvis, om man är webbutvecklare till exempel, är jättebra, för att det är ett språk som rent praktiskt i webbutveckling är väldigt användbart. Vi skulle kunna använda någonting annat, ett helt obskyrt programmeringsspråk som ingen av er har hört talas om. Det är också vanlig approach, bara för att alla ska vara på samma nivå. Så visst, ni kommer inte kunna använda det språket något mer sen, men ni skulle också lära er programmera. Men vi försöker kombinera det här, alltså vi använder ett språk som vi kommer ha nytta av. Och vi försöker, eller vi vill, att ni ska lära er programmera. Det är syftet med kursen. När ni går vidare sen så får ni då en grund så att ni kan programmera i andra språk. Om det så är POP eller C-sharp eller Java som UDM bland annat kommer att fördjupa sig lite i. Så har ni grunden här i alla fall. Det är här ni får bygga liksom de grundläggande byggstenarna. Det är inte som så att den här kursen är helt ny från grunden. Vi har byggt upp den helt från början, vilket är jättespännande för oss. Vi kommer att vara på tårna. Det kommer ni också märka. Det här är ingen kurs som vi kör på rutin för åttonde året i rad eller något sånt där, utan här är nytt från grunden. Och det första man nästan gör är att man försöker hitta någon form av litteratur som stödjer det man vill lära ut. Det är jättebra med litteratur, för det är någon som i många år har suttit och funderat på hur man på bästa sätt ska närma sig det här ämnet. Och vi har fallit för en bok som vi tycker är bra, som heter Eloquent JavaScript av Margin Haverbeek. Jag vågar inte ens med på att försöka uttala den, men jag visar den här, en liten gul fin bok. Då sa jag som så tidigare att vi försöker jobba med öppen litteratur, och det här är just en sån här bok. Ni får jättegärna om ni vill beställa den här i valfri internetbokhandel. Jag vet inte vad den kostar, 200 kronor kanske, något sånt där. Men den här är helt open source också, eller öppen i alla fall. Inte open source kanske, men den går att läsa fritt online på eloquentjavascript.net. Så ni kan gå in på den sidan, ser ut så här. Här ser ni innehållet med alla delar. I den här kursen, första kursen, så kommer vi att täcka part 1 här. Alltså kapitel 1 till och med 12 där.
11, förlåt. Det är det vi kommer ha i första kursen. Och i andra kursen kommer vi att ta part 2. Och i den tredje kursen part 3. Plus ganska mycket annat också i den kursen. Då kan ni gå in här. Jaha, nu har vi imorgon så ska ni lära er om värden, typer och operatorer. Då har ni kurslitteraturen här som ni kan såklart läsa och som ni bör läsa. Våra föreläsningar och sådär förutsätter att ni också läser det här. Vi går inte igenom precis allting på föreläsningarna. Vi tar upp de viktiga sakerna. Men vi kräver i princip att för att ni ska klara examinationerna så behöver ni också parallellt läsa in er på kurslitteraturen. Det som är lite trevligt med denna, och nu får vi bläddra fram lite, det är att det där är så spännande ut. 100 plus 4 gånger 11. Här kan man gå in och påverka, och direkt, nu vet jag inte, för jag har ingen loggning här. Och påverka det här och skriva kod. Det här kommer ni att få se. Nu fick jag livekoda lite idag ändå, det har jag inte tänkt göra. Men ni kan gå in och koda lite i den här och köra koden direkt i exemplet, vilket blir väldigt bra när ni kommer fram några kapitel när det är lite större exempel. Då kan ni bara direkt gå in och ändra lite och se vad blir resultatet om jag ändrar så här. Så det är en väldigt trevlig upplevelse att läsa den här boken digitalt om man jämför med papperskopian. Å andra sidan, en papperskopia kan vara skön att sitta och bläddra i och anteckna i och sådär. Så. Men ni får göra precis som ni vill. Men den finns helt fri att tillgå här i alla fall. Det står här en bra bok som du självklart får använda under examinationerna. Alltså de här muntliga förhören. Ja, ni får jättegärna ha boken under de muntliga förhören. Vi kommer inte hindra er. Det enda ni inte får ha under muntliga förhör är att ni tar med en kompis. Eller ringer någon. Men, utan ni ska vara i det där rummet. Ni får ta med hur mycket böcker ni vill. Jag vet inte om... Alltså, vi har ungefär en halvtimme tillsammans under det här muntliga förhöret. Om den halvtimman går åt att ni ska sitta och läsa i kurslitteraturen så kan ni ju själv lista ut om ni blir godkända eller inte. Men ni får ha den som ett stöd om man vill det. Ni får annan litteratur. Ni får ha fusklappar. Eller ja, ni får göra precis vad ni vill. Det spelar ingen roll. Ju mindre stöd ni behöver, desto enklare kanske ni har för att lyssna på oss som examinatorer och sådär. Men ja, vi sätter inga liksom, regler för det där. Det får ni göra som ni vill. Vi kommer till utvecklingsmiljön strax. Ja, man undrar lite om det där. Upplägget då på kursen. Den här kursen nu som ni läser, den går under 9 veckor. Som jag sa från början, det är 9 plus 11 veckor den här första terminen. Så 9 veckor har vi på oss. Den är indelad i 3 delar. Del 1, del 2 och del 3. Och där varje del avslutas med en examination. Så att ni har alltså 3 examinationer i kursen. Inför varje examination så finns det labbuppgifter, laborationsuppgifter som ni kan sitta och jobba med själva. Ändra, titta våra lösningar och sådär. Det kommer att finnas resurser till föreläsningarna. Finns det ytterligare föreläsningar ni får titta på av andra föreläsare? Det finns ju giganter inom JavaScript-community som har hållit väldigt stora föreläsningar som tusentals människor har tittat på och som är väldigt uppskattade. De länkar vi till och så ser vi dem som en extra resurs. Det finns ingen anledning att jag ska stå här och säga vad han som skapade JavaScript egentligen står och säger på en scen. Då kan vi bättre vi tittar på honom när han står och pratar om det själv än att jag bara ska återge det. Så att vi kommer jobba ganska mycket med resurser i den här kursen på det sättet. De ska ni titta på inför varje examination också och gå igenom. Teorin som varje del omfattar vad det gäller examinationen liksom den tar upp den veckans eller de veckornas arbete kring den examinationen. Och sen nästa examination tar upp, liksom, det bygger på det där sättet. Den sista examinationen, den stora slutliga examinationen, den tar upp hela kursen. Tittar vi på vad som är schemalagt så ser ni att det är 8 föreläsningar inlagda. Det här är ingen, det här är kursintrot, men föreläsningen är 2 timmar. Och då går vi igenom de här, liksom, vissa kapitel i boken och pratar kring det. Vi har 2 stycken så kallade peer instructions. Jag skulle egentligen John prata om, för det är han som har hållit peer instruction mest. Men vi ska testa det här på er redan i årskurs 1. Vi har kört det här med 2:orna en hel del och med väldigt uppskattat resultat.
Det är mer en form av, jag kommer inte gå igenom det nu för det tar länge så långt innan vi får göra det på första peer instruction, men man kan kort och gott säga att man sitter i sal så här. Vi presenterar någonting, så ställer vi lite frågor. Och så får ni via en app i telefonen rösta vad ni tror är rätt svar på den här frågan. Om ni har helt fel så kommer vi att ta upp det här till diskussion där ni får sitta och prata med varandra. Och sen så gör vi en ny omröstning och så kan vi se om vi har förbättrat oss. Det är ett undervisningssätt som har vunnit väldigt mycket märk de senaste åren och som det pratas väldigt mycket om på pedagogiska konferenser och så här. Och vi ska testa det mer för vi tror att vi kommer få ett ganska bra resultat på det. Så vi har lagt in två stycken peer instructions. En till del 1 och en till del 2 i kursen. Så att om några veckor kommer vi ha den första peer instruction. Och sen finns det massvis med handledningstillfällen utlagda i schemat. Har vi handledning på campus så är vi nästan i alla de här salarna. 106, 108, 112 och 113. Då är jag, John, Jakob och Mats där och springer runt och hjälper er och pratar med er. Så du bara hugga oss och så kan vi ta liksom och diskutera. Vi kommer få in någonting som heter en programmeringsstuga där en andraårsstudent Rasmus kommer att sitta och ett antal timmar i veckan finnas tillgänglig. Om man vill ha extra hjälp och sådär så kan man gå till Rasmus. Han finns också på distans. På distans på de här handledningspassen som finns inlagda där kommer vi, jag, John, Mats och Jakob att finnas tillgängliga i Skype och ett Connect-rum där vi kan diskutera samma frågor som på campus. Så det funkar på samma sätt oavsett campus eller distans. Nyttja de där handledningspassen, speciellt i början så att ni kommer igång. Så att ni känner att ni får upp utvecklingsmiljön. Ni får ställa alla frågor där. Jag förstår inte hur GitHub funkar, eller jag vet inte vad Git är, hur ska jag göra, var ska jag börja, jag kan inte logga in. Allt sånt, bara kör det på handledningarna så hjälper vi till med det. Och ni får givetvis hjälpa varandra på handledningen också. Är det någon som har ett problem som ni vet svaret på, hjälp till. Ni lär er jättemycket på att hjälpa andra också. Alla datum och tider hittar ni i schemat som jag sagt tidigare, så det är bara att titta där i. Ja, det är viktigt att du deltar aktivt under läraktiviteterna. Det är, även om det inte är, handledningarna är frivilliga. Men tro mig, som campusstudent, om ni deltar i undervisningen på campus och är på campus och sitter här och pluggar tillsammans med andra, så är det ett totalt framgångskoncept. Jag kan nästan alltid se att de som tar examen så småningom och som jag står och skakar hand med om ett antal år, det är de som jag också har sett i salarna. Ni på campus som smiter iväg och sitter liksom, blir lite distansstudenter, ni kommer ha det jättesvårt av någon anledning. För distansstudenterna brukar klara sig bra. Men jag tror att det är som distansstudent så har man ett annat mindset. Man har liksom redan från början gått in för att plugga på distans med den kanske mer självdisciplin som det kräver. För det är lätt att man blir sovande lite för länge på morgonen och sådär. Men som campusstudent så är det ett totalt framgångsrecept är att se till att dyka upp på campus och vara närvarande här och sitta och jobba här. Det kommer ni att ha jättemycket igen på. Och se till att delta på läraktiviteterna. Visst är inte hela världen om man missar en föreläsning och tittar på den i efterhand såklart. Men om man missar en och två och tre och hälften och 75% och så, ja, till sist så ser vi inte av er mer, vilket är jättesynd. Vi vill att ni alla ska klara kursen, såklart. Det är jätteviktigt med peer instruction. Ska ni gå på någonting så ska ni delta på peer instruction. Då vill vi se fulla klassrum när vi kör dem. Det är bara två stycken, så planera in dem redan nu så att ni kan vara med. Både på campus och distans. Extraordinärt viktigt, det är de muntliga examinationerna som jag pratar om, de här förhören. De måste ni genomföra, annars får ni inte poängen på kursen och klara kursen. Det är det examinerade momenten, de här tre. Missar man ett sånt så får man omexaminera. Som jag sa, då får ni information om det så småningom när omexaminationerna genomförs. Jag tror, beroende på plats, så kommer vi göra som så. Missar man examination 1 kan man omexaminera sig vid examination 2 och så vidare. Så att man kan nyttja de passande. Är vi tillgängliga i allmänhet, frågar man på distans. Ja, vi är allmänt tillgängliga. Slack, som sagt, kan ni alltid ställa frågor. Vi svarar så fort vi kan. Vi är 4 stycken så vi kommer liksom att lösa av varandra. Har ni frågor ni vill skicka via mail så skicka dem inte till mig eller till Mats. Nu är Mats borta och har ni skickat mail till honom så kanske ni inte får svar för att han kanske är sjuk eller någonting sånt här och så kommer inte på en vecka. Då blir ett mail liggande. Ni ska använda något som heter en funktions-e-postadress. Jag vet inte om vi har en bild på det. Jag kan ju inte det här materialet som sagt så jag säger det nu. Funktions-e-postadressen är kurskoden @lnu.se. Så undrar ni någonting så skickar ni det till 1dv021. @lnu.se, alltså kursens kurskod @lnu.se.
Då kommer det till mig, John, Jakob och Mats i en gemensam låda, så svarar någon av oss. Så att, skriv dit om ni har frågor om tillgodoräknande och sådana här saker. Har ni frågor om programmering i allmänhet, använd Slack eller Skype om vi är online, får ni givetvis bara hugga oss och fråga. Sitter ni på campus får ni jättegärna komma upp och ställa frågor, vi sitter på kontoret oftast. Så ja, vi är tillgängliga allmänt också. Ibland kan vi ha stängt dörren och satt en lapp, då får ni jättegärna respektera det, för det kan vara att vi gör inspelningar eller sitter upptagen med möte och sådär. Oj, nu missar jag. Man kan gå neråt här med. Här kommer nog lite citat. Ser jag. Ja, det här handlar ju alltså om att vara inte rädda för att fråga. Tycker ni det är läskigt att räcka upp handen och ställa en fråga när det sitter som här 40 personer i publiken? Ha med en dator och ställ frågan via chatten så får ni fram den. Det är bättre det än att ni inte får svar på er fråga. Givetvis får ni komma fram i raster och fråga oss också om det är någonting ni undrar över och sådär. Eller gå upp på kontoret och speciellt på de här handledningspassen, nyttja dem. Då är vi liksom där för er för att kunna svara på frågor. Nu undrar de om kalenderprogram där. Jag väljer att inte svara på det för då hinner vi inte framåt. Men någon annan kanske kan hjälpa till med kalenderprogram. Den första delen vi ger oss på nu då, den är på 4 veckor. En ganska viktig del. Det här är grunden liksom i allting. Vi kommer att gå igenom de här delarna. Värden, typer, operatorer, uttryck, satser, variabler, styrstrukturer, funktioner, datastrukturer, array och objekt. Och för många av er så är det där bara totalt mumbo jumbo just nu. Men jag lovar, allt eftersom så kommer vi gå igenom vad det där betyder. Och ni kommer att få sätta något praktiskt kopplat till det där. Del 2, det är 3 veckor. Den är lite kortare. Vi går igenom 3 kapitel där. Objekt, egenskaper, metoder, prototyper, objekt, arv, överskuggning, polymorfism, buggar, felhantering och reguljära uttryck. Så det är rätt mycket vi ska hinna med här på 7 veckor för er som kan programmera känna att oj, det där var ju saftigt att komma in på polymorfism redan så tidigt. Men vi ska försöka få med det där faktiskt och vi tror att det kommer gå bra med lite hjälp. Del 3 innehåller inte jättemycket utan det är lite kortare. Den är 2 veckor och den innehåller bara något som heter moduler. Paketering av koden mer för att få koden att leva i lite större sammanhang. Så det kommer vi prata om på föreläsningen då. Men då blir ju del 3 också någon så samlande examinationen, slutgiltiga examinationen här som är en lite större uppgift. Så det blir lite mer praktiskt arbete att jobba på till examinationen där. För det kanske jag inte har varit helt tydlig på, men till varje sån här muntlig examination så ska ni också göra en uppgift, en praktisk uppgift. Så ni får ett problem som ni ska lösa och ta med lösningen till examinationstillfället. Rättare sagt, ni ska ha lämnat in lösningen innan examinationstillfället. Och sen vid examinationen så kan ni få frågor på er lösning och kompletterande frågor utifrån det här och kring det här, kring materialet. Så det är det examinationen är. Så varje examination består av en praktisk uppgift och ett muntligt förhör. Då kommer vi till utvecklingsmiljön som många pratar om. Och då är det som så att i den här kursen är det mycket, mycket verktyg. Det är ett antal verktyg som egentligen inte har direkt med programmeringen att göra. För programmera skulle ni kunna göra. Ni skulle kunna öppna en webbläsare just nu. Så kan ni bara börja programmera direkt i webbläsaren utan att behöva några verktyg. Liksom. Så att lära sig programmera kan man göra direkt i webbläsaren. Men för att jobba med programmering så småningom så håller det inte att sitta och programmera liksom i en konsol, i en webbläsare eller något sånt där. Även om det är bra kunskap att ha. Men man behöver en utvecklingsmiljö, man behöver en mer professionell approach till att jobba med kod. Och vi har tagit ett beslut att redan från dag 1 börja slussa in er i det här tankesättet. Det där gör nackdelen för er att ni får lite mer brus. Alltså ni kommer att få lite mer att hålla reda på i huvudet. Lite fler kommandon. Och lite så. Fördelen hoppas vi är att ni blir ännu bättre förberedda för en arbetsmarknad så småningom. Ni får in ett professionellt arbetssätt redan från början. Som ni inte behöver lägga på i slutet när ni ska ut och jobba. Utan som ni liksom har blivit uppvuxna programmerare med allt eftersom. Och jag vet, det är några verktyg som kommer att verka väldigt krångliga från början. Man tycker nästan att ja, men det är bara mer jobb med det här. Än vad jag tjänar på det. Ja, kanske i början. Så
så kanske det är lite mer jobb. Men ganska så snart, redan under årskurs 1, så kommer ni att känna att shit, det är rätt bra att jag kan det här. Det här räddade mig nu, eller det här gör att det här går mycket smidigare än om jag inte hade haft de här verktygen. Git är ett sånt verktyg. Git är ett versionshanteringsverktyg för kod. Det är Linux Torvalds, som ni känner igen om ni känner till Linux-världen. Alltså han som skapade Linux, finländaren. Han har också skapat ett versionshanteringssystem som heter Git. Som gör att man versionshanterar sin kod. Man gör små versioner av koden hela tiden. Och har man byggt in något fel så kan man alltid backa tillbaka och titta. Vad var det som gick fel? Vad gjorde jag? Vad har jag ändrat? Man får alltså automatiska backuper hela tiden på det här. Den kanske största fördelen med Git, det är när det kommer till att man sedan jobbar flera programmerare på samma kod. Man är flera stycken som jobbar i ett projekt. Då är versionshantering av den här arten i princip nödvändig för att kunna överhuvudtaget slippa. Alltså det man inte vill göra, det är att börja skicka kod via Skype så här fram och tillbaka, olika filer och försöka komma. Jaha, men den här är MyCode 38, var det den? Nej, min är MyCode 40, jaha, då får vi kopiera in ändringar. Alltså det där håller ju givetvis inte i längden att hålla på och liksom jobba med filer på det sättet, utan då har man Git som understödjer och hjälper en i den här miljön. Man använder ofta, eller vi kommer att använda, jag ska inte säga att man använder ofta, men vi kommer att använda Git tillsammans med en molnbaserad lösning som heter GitHub, som kanske vissa av er känner till. Det handlar helt enkelt om att man tar den här koden som man kanske sitter och jobbar med på sin dator och sen lägger man upp den i en molntjänst på internet. Så kan andra kommunicera kring den här koden. I vårt fall så handlar det om att då kan ni kommunicera med kursledningen kring er kod. Alltså ni checkar in er kod och trycker upp den här till GitHub. Då ser vi att aha, nu har Lisa tryckt in den här koden. Då kan vi titta och rätta och komma med feedback och sådär på koden. Så att GitHub kommer ni att använda väldigt, väldigt mycket. Det är om det. Jag har spelat in demon kring allt det här, så jag ska visa det strax vad ni hittade. Många undrar, vad ska vi skriva, vad ska vi sitta och koda i, vad ska vi ha för editor, ska vi sitta i Notepad eller vad gör vi här? Ni får sitta i Notepad om ni vill. Ni får sitta i terminalen om ni vill. Ni får sitta i vilken editor ni vill, vi bryr oss inte. Men vi rekommenderar er att använda WebStorm. Så alla ni som inte har programmerat tidigare, för den här kursen använd WebStorm. Av den enkla anledningen att då får ni i alla våra demon se när vi står på föreläsningarna och programmerar, så använder vi WebStorm. Alltså då känner ni igen miljön helt enkelt. Det blir lättare för er. Har ni programmerat mycket tidigare, har en miljö ni trivs med, visst använd den. Det är inga problem. Då kommer ni säkert också klara av att liksom, ja, se hur man gör i den miljön. När vi använder WebStorm. Så att ni får använda vilken ni vill, men vi rekommenderar WebStorm. WebStorm är inte gratis. Det är studentlicens på det. Så att via ert LNUSC, student LNUSC e-postadress, så kan ni hämta ut en 2-årig licens på egentligen alla JetBrains produkter. Det finns lite andra produkter också. Även det tar jag upp i min demofilm och visar hur man gör. Så att lugn, bara lugn. Ni kommer att få reda på det. Alltså JavaScript är ju, som jag sa, ett språk som kan köras överallt. Vi kan köra i webbläsaren. Det är kanske den vanligaste tillämpningen och den man kanske först ofta brukar komma i kontakt med JavaScript, är att JavaScript körs i webbläsaren och berikar vår sida på något sätt, så att vi kan få någon typ av funktionalitet på den här sidan. Att vi kan ha en videospelare som gör att vi kan pausa vår video eller byta film eller något sånt där. Men i den här kursen kommer vi inte att börja den ändan. Vi kommer inte att blanda in webbläsaren överhuvudtaget. Vi kommer att använda oss av en applikationsmiljö som heter Node. Som man använder när man vill använda JavaScript till att skripta. För att göra skript eller att köra JavaScript på en webbserver och så vidare. Det är det vi kommer att satsa på i första kursen och i den tredje kursen, den här 1DV023. I 1DV022 som följer på den här kursen, då kommer vi att ge oss in i webbläsaren. För då har ni också läst HTML och CSS med Rune. Så då kan vi slå ihop de här bitarna. Men nu kommer vi att fokusera på en miljö som heter Node.js. Den kommer ni att behöva installera. Och då får ni också troligtvis med pakethanteraren för Node som heter Node Package Manager. Jag pratar om det där i min installations- och demofilm också. Så bara lugna om ni inte vet vad det där är nu. För att vara på säkra sidan att vi skriver koden
på ett schysst sätt. Att vi undviker saker i koden som inte är bra. Jag sa att JavaScript har missbrukats så det fortsätter att missbrukas. Det finns delar i språket som man inte ska befatta sig med helst. Som, nu vet jag inte om Mats kommer att prata om det imorgon, men när man skapar JavaScript, det rör sig om att man gjorde det på 10 dagar. Alltså det är väldigt kort tid för att skapa ett helt programmeringsspråk. Men det var väldigt tidspress. Så runt 10 dagar så tog man fram det här programmeringsspråket som blev JavaScript. Och givetvis har det blivit en del fel, helt enkelt. De felen väljer vissa så kallade ninjor att utnyttja för att få till lite speciella grejer att hända i språket. Att hacka till det lite sådär. Men är kanske inte i alla fall speciellt bra. Då ska vi undvika att lära oss den typen av fulhacks. Då använder vi något som heter JS Hint som kommer att titta på, egentligen granska er kod när ni har skrivit den och säga på den raden har du gjort si och så, det är inte bra att du gör så, undvik det. Och så får ni rätta det. För att komplicera det lite ytterligare så har vi ytterligare ett sånt verktyg som heter JSCS, JavaScript Code Style. Koda kan man göra på så många olika sätt. Kom ihåg det här jag sa om Strindberg och att man har olika handstilar och så. På samma sätt kan man ha olika handstilar när man skriver kod. Ofta när man jobbar i större projekt, större företag och sådär, så har man en sån här code style som talar om att i det här projektet jobbar vi på det här sättet så att alla gör samma. Så att det inte blir sådär att när man går in i en fil så ser det ut på ett sätt. Och så går man till en annan kodfil som en annan utvecklare har skrivit så ser det ut på ett lite annat sätt. Utan man vill försöka sudda ut det där så att alla gör på samma sätt någorlunda rent stilistiskt. Det är det JSCS hjälper till med. Så att vi kommer att ha satt vissa regler i kursen som ni behöver förhålla er till. Bara ett exempel är det här med att för er som har programmerat innan så vet ni att man jobbar med strängar så använder man citationstecken. Då finns det de så kallade dubbelsnuttarna och enkelsnuttarna. Så enkla citationstecken eller dubbla citationstecken. Det har vi satt i den där och sagt att ni måste använda dubbla. Ni får inte använda enkla. Sådana saker kan man alltså gå in och styra där i för att få en likhet rakt igenom. Och nu vet jag att vissa suckar, nej jag vill ha mina enkla. Ja. Deal with it. Vad händer om ni börjar jobba på Airbnb eller någonting och så sitter ni där som utvecklare och så säger de att ni ska ha dubbla. Det är inte mycket att göra, det är bara att köpa. Och i den här kursen så får ni köpa att så här är det. Får ni träna på det med. Men i och med att det finns en sån här fil när ni programmerar sen så kommer editorn direkt att säga till er. Nu använder du fel på den raden och så får ni ändra det. Så den hjälper oss till viss del. Mocka är någonting ni inte kommer komma så mycket i direkt kontakt med men som finns i bakgrunden. Det är ett testramverk för att den här koden, hur ska jag säga? Jo, de laborationsuppgifter, de uppgifter vi har gjort, de distribuerar vi med någonting som heter tester. Så att när ni programmerar de här uppgifterna så kommer ni att köra testerna. Så ni programmerar lite och så kör ni testerna och så får ni upp rött så här. Nej, då, det här stämmer inte och det här stämmer inte och det här stämmer inte och det här stämmer inte. Och så är ni helt förkrossade. Men allt eftersom ni börjar lösa den här uppgiften och ni får lösa fler och fler liksom små problem i uppgiften så kommer de här gröna, testerna att bli gröna och säga ja, nu är du klar med det. Nu funkar det och nu funkar det och nu funkar det. Och förhoppningsvis när allting är grönt på er uppgift så är ni klara med uppgiften. Och det är ganska skönt för er, för då får ni bekräftelsen på att ja, jag är klar. Den gör vad den ska, den här uppgiften. Och det betyder att ni inte behöver springa och fråga oss, funkar det här? Gör den vad den ska? För det vet ni själva. Ja, den gör vad den ska. Det är grönt i mina tester. Men däremot det ni kan fråga oss det är, jag vet ju att den här fungerar, men är det bästa sättet att skriva det här på? Kan man skriva det här på något annat sätt? Och så kan vi titta på koden som vi vet fungerar och säga, ja, det är bra att du har gjort si och så. Man skulle kunna tänka sig att man gör det på det här sättet också. För det är mer effektivt. Eller det blir snyggare eller lättare för någon annan att läsa. För det finns ju ofta flera lösningar på problemet. Mocka är det testramverk som ligger i botten. Och kör. Ni kommer inte att märka av det. När ni kommer längre fram i utbildningen så kommer ni själva att få börja skriva de här testerna. Men i den här kursen har vi gjort det för er. Ni kommer inte att märka av dem mer än att när ni trycker på run i utvecklingsmiljön i Webstorm så kommer det att bli rött eller grönt. Och det är ganska skönt har vi konstaterat när man är ny student att man får bekräftelsen, funkar det eller funkar det inte.
Ja, jag sa inte så mycket om NPN. Alltså det är en pakethanterare som i princip, ni får titta på min film, det blir klarare då. Men vad den gör är att det hjälper till att dra in mocka och de här bitarna som är externa tjänst, eller externa paket, så att man inte behöver installera de här. Det installerar sig själv i princip. Men det känns ju helt, hur ska jag installera det här? Vilken ordning ska jag göra det? Och det där fanns det studentlicens på och hjälp. Då är det ju som så. Nu kan ni vara lugna. Ni går till webbprogrammerare.se eller udmdevops.se. Klicka på startsida student. Klicka på kursen grundläggande programmering. Och här hittar ni ju då allting som rör den här kursen. Va? Här det första ni hittar är en länk till Slack-kanalen för kursen. Har ni registrerat er på Slack så bara kommer ni rakt in där i den hashtaggen som finns för kursen. Så kan ni börja ställa frågor där. Gör jättegärna det. Bara gå in och säg hej, jag kom in. Juhu! Och så kan vi ge lite virtuella high fives eller någonting där inne. Bara för att liksom, få upp stämningen lite. Schemat. Klickar ni där så får ni upp schemat. Observera att schemat inte är ett personliga schema om ni klickar på den. Det är kursens schema. Så att där får man liksom upp hela kursens schema. Både campuspass, distanspass och sådär. Men det kan ju finnas tillfällen då det är smidigt att kunna få fram den informationen. Kursupplägg får ni jättegärna gå in och läsa på. Här hittar ni liksom exakt vad som händer varje vecka och varje dag. Så det är liksom bara att följa den här om man vill ha mer detaljerad information. Det finns en länk till kursplanen. Jag ska se om jag hinner gå igenom den. Det finns information om kurslitteraturen som jag pratade om. Den där vet jag inte. Nej, ups, förlåt, den har jag missat. Vi har information kring kontakta oss här. Här hittar ni också e-postadressen till kursen. Skicka dit så kommer det till mig, Mats, John eller Jakob. Den där ska jag ta bort. Förlåt mig. Ja. Nej, jag väntar på den. Vi kommer till profilinformation. Här hittar ni den här länken som vi är just nu. Alltså föreläsningsrummet för distans. Klicka på den så öppnas det. Varje föreläsning ligger här som en egen entitet. Introduktionsföreläsningen kommer komma upp här. Jag kommer lägga upp den på YouTube. Det kommer in en inbäddning här. Det kommer lite länkar. Ni har också HTML-presentationen som jag har kört. Så den finns där också. Föreläsning 1 finns redan ute, så vill ni kan ni titta på den redan nu. Inspelning kommer här och så vidare. Ni kommer att lära er det där rätt så fort. Laborationerna kommer att beskrivas här. Lite hur ni ska gå tillväga. Det här är inte riktigt helt uppdaterat än när vi jobbar på denna just nu. Här finns också en länk till ett handledningsrum för er på distans. Var ni ska vara när vi har handledning så finns vi på den där. Det finns ett examinationsrum också när vi kommer fram till examinationerna så småningom. Men det jag skulle vilja tipsa om allra först är det som ni hittar längst ner. Det är vår tekniska handledning. Här har jag nu lagt upp något som heter kom igång med kursen. Och det här är den tekniska kom igång-delen. Här går jag igenom steg för steg. En introduktion vad vi ska ha, vilka verktyg. Hur installera och konfigurera vi Git och vad är det? Applikationsmiljön, Node och NPN. Hur installerar och konfigurerar vi det? WebStorm, själva editorn. Hur installerar vi, konfigurerar vi den tillsammans med JSHint och JCS? GitHub, vad är det? Hur skaffar vi ett konto? Hur kopplar vi det här till något som heter GitHub Education så att vi får tillgång till lite speciella grejer? Hur ser det ut på kursens GitHub-repo? Jag återkommer till det också. Och sist om inte minst, hur genomför jag min första laboration? Det här är ju på något sätt, alltså går ni igenom de här stegen 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Ja, då är ni igång med kursen, då får ni liksom allting där. Och det ser ut så här. Ni har under introduktion ett YouTube-klipp på allt ifrån 5 till 20 minuter. Kolla igenom den och jobba med den. Gör det, de stegen som finns där. Hur kommer jag igång med versionshanteringen? Samma sak. Node, samma sak. WebStorm, samma sak. Och den här GitHub, samma sak. Och Hello World, samma sak. Så att egentligen det viktigaste nu börjar ni att titta igenom de här stegen. Det är en sån här bra uppgift att komma igång. Sitt och lyssna på mig, hur tråkigt den är. Och liksom försök att härma de stegen. Om ni sitter på datorerna på skolan så är allting till och med steg 4 förberett redan.
Då är det bara femman och sexan ni behöver göra om ni loggar in på en dator här. Men jag skulle ändå rekommendera att titta igenom ettan, tvåan, trean och fyran så att ni får förståelsen för vad det är som är installerat egentligen. Så det behöver ni göra. Nu blixtrar det, det åskar inte. Nu ska vi se, Johnny, i vilken ordning vi ska ta allting. Nu blir det komplicerat. Nej, det är inte så komplicerat. Ja, ni kommer att behöva titta igenom det här. Jag kan inte säga allting jag säger i de här videorna en gång till, för det är typ 2 timmar. Men jag sa det här om Git och GitHub. Alltså, när ni löser uppgifter nu så ska ni publicera de här uppgifterna på GitHub. Ni ska inte publicera dem, men ni kommer att skapa ett konto på GitHub där ni kan lägga upp egna projekt och så här och börja jobba med andras open source-projekt och så där så småningom. Det är fint. Ni ska inte lägga de här uppgifterna på ert personliga, eller inte på ert rep, eller er arbetsyta där. Utan ni ska istället lägga det på en organisation som heter 1DV021 på GitHub. Så på GitHub har vi skapat konton åt er som ni kan nyttja, eller ytor som ni kan nyttja för att lägga in era laborationsuppgifter. Jag visar det här i demorna. Men en förutsättning för att vi kan ju inte veta om vilka ni är innan ni på något sätt har talat om det för oss. Vi kan veta att ni har registrerat er på kursen, det kan vi göra och det tar vi reda på. Men jag vet, handen på många har ett GitHub-konto här inne. Det är 6-7 stycken på campus och säkert lika många på distans. Kanske ännu fler, ja. 10-tal på distans. Så det är ganska många som redan har GitHub-konto och de vill vi att vi ska fortsätta använda givetvis. De här GitHub-kontorna, jag pratar om det i filmen, men GitHub i mångt och mycket när jag är ute och pratar med arbetsgivare och företag så säger de, vad är det första ni tittar på? Ja, vi CV:t, ja, vi skummar det, men det viktigaste det är kanske GitHub-kontot då, eller vad man har bidragit med och hur man skriver kod och sådär. Så många arbetsgivare använder GitHub som någon sorts liksom rekryteringsgrund. Det finns ju många som får och jobb på grund av vad de gör på GitHub. Och vi vill ju att ni fortsätter, om ni har GitHub-konton redan, så fortsätt använda dem. Men vi måste få reda på vad era konton heter och matcha dem med vem ni är på eller nu. Så därför har John suttit och knepat ihop en liten tjänst snabbt. Så går ni in under profilinformation här på kursen. Så får ni upp den här vyn. Den här kan ni bara få upp om ni är inloggade och har registrerat er på kursen. Uppfyller ni de två kraven så får ni upp den här. Då kan ni här fylla i, vad har ni för användarnamn på GitHub? Har ni inget användarnamn på GitHub, ja då får ni skaffa ett konto på GitHub först. Välj ett användarnamn som ni vill ha. Ni behöver inte ta skolans användarnamn. Ta inte skolans användarnamn. Det är inget bra att skylta med det för mycket. Eller ja, det får ni göra om ni vill. John tycker det är praktiskt, men men ta något användarnamn ni vill ha. Sen när ni har skapat det kontot, då fyller ni i ett användarnamn här. Då vet vi vad ni har för användarnamn på GitHub, och då kan vi skapa de här resurserna som ni behöver för att lösa labbarna. Och vara extra noga med att dubbelkolla som ni skriver rätt. Ja. Så att ni inte råkar stava fel och få en annan användare. Ja, var noga med att kolla så att ni verkligen har stavat rätt och att det är er användare där. Den kontrollerar att användarnamnet finns, men bara för att det finns behöver det inte vara ni. Så var lite noga med det så att vi inte trycker in någon annan användare in i våra uppgifter. Ni väljer om ni är campus- eller distansstudenter, vad ni väljer att identifiera er som. Ni väljer vilket program ni läser. Det kan ju låta konstigt, varför tar vi inte reda på det från våra system? Det är inte så jäkla enkelt, ska ni veta. Det har att göra med anmälningskoder och dittan och dattan. Och om man byter program och man går från campus till distans och tvärtom så är det inte lätt att hålla reda på. Tyvärr stödjer inte systemet det. Så ni får själva uppdatera det där så vi vet. Skriv gärna city där, skriv gärna vilken ort eller stad ni bor i. Vi behöver inte veta mer exakt, men det är ganska kul sen om vi ska försöka bygga lite tjänster ovanpå det här, och ni kanske får bygga tjänster ovanpå det här där vi kan se var ni sitter någonstans. Jag menar, vi har studenter som sitter i Berlin och i Kina, och det är spännande att se var liksom utbredningen är. Den där bilden, den kommer från Gravatar som jag pratade om här tidigare, så se till att skaffa en bild där så får ni upp en fin liten profilbild här också. När det är gjort så kan ni inte bara springa till GitHub och titta om det har hänt något. För det går inte direkt här, utan vi gör manuella synkningar. Vi kommer väl att köra dem rätt ofta nu. Vi gör väl någon ikväll och så någon imorgon bitti och sådär. Så att
det kan dröja några timmar innan ni dyker in. Men bara för att ni ska få se hur det ser ut. Kursens webbplats, github.com. Ser ut så här. Det här är vår organisation på GitHub. Här, när ni har loggat in med ert konto, så kommer det att dyka upp lite mer användarnamn här. Som ni kommer kunna nyttja sen. Jag går igenom exakt hur ni gör i filmen. Men värt att notera är att det finns en syllabus här. Klickar man sig in på CoursePress till exempel, så finns allting även här. Det är här materialet ligger. Så CoursePress, den här kurswebbplatsen, den hämtar allt material härifrån. Och för er som är lite insatta med Git och GitHub, det betyder ju att, och ni andra kommer att bli det ganska snart, ni kan alltså göra så kallade pull requests på vårt material här. Så har ni, tycker ni att någon av våra förklaringar var dåliga eller att vi har stavat fel på en slide, så kan ni bara ändra det direkt, göra en så kallad pull request, och så dyker det direkt in på kursens webbplats. Så att det är alltså inte jag och John, Mats och Jakob som behöver göra allt material, utan ni får jättegärna hjälpa till och förbättra något. Jag har en present till den som gör den första pull requesten också, som är vettig. Rättat stavfel eller gör någonting. Det är ingen jättestor present, så jobba inte ihjäl, men en liten present ska ni få i alla fall. Okej, John. Nu har vi dratt över, såklart. Det gör jag alltid. Det hade Mats också gjort, tror jag. Så det är inte bara jag. Men jag tror faktiskt att det är slut där. Okej, det kanske fortfarande känns lite främmande allting, men jag tror framförallt om ni går in och kollar på den här kom igång med kursen, så kommer ni att få ett väldigt bra liksom, introduktion. Den är ganska lång, men ni får en bra dela upp den där i de där delarna och sådär, men ni får en bra introduktion till att komma igång och, med kursen. Sen imorgon så hoppas jag att det är Mats som står här, annars är det jag som står här. Det ska bli spännande att se. Det är alltid svårt att föreläsa på någon annans material, kan jag meddela. Och då kommer vi att börja komma igång. Då kommer Mats också visa när ni börjar programmera hur det ser ut och hur man gör och sådär. Jag vet att ni är lite stressade nu, men det kommer gå över. Det är mycket så här i början och det är mycket verktyg i den här kursen. Men jag tror det kommer bli riktigt jäkla roligt den här kursomgången. Jag tror vi kommer ha rätt roligt tillsammans också. Och vi ska försöka synas i salen och träffa er på campus så mycket som möjligt. Och även er på distans ska vi försöka vara så tillgängliga vi bara kan. Så in i Slack, ställ frågorna där som ni har. Ni har mängder med frågor nu. Var in där, börja diskutera. Är det något som inte funkar i min handledning? Har jag gjort något galet? Använder jag en Node på totalt, eller Git på totalt fel sätt? Skulle jag ha gjort en fetch istället för en pull eller whatever? Så bara in och skriv där och så kan vi ta diskussionen därifrån. Okej, nästa pass. Imorgon klockan 13, är det så va? 13:15 till och med i den här salen, så då ses vi där då. Ha en trevlig kväll!